Välkommen in, Peter Gröning! Våra minnen är naturligtvis högst personliga. På sätt och vis är det de som definierar oss hur vi är. Och kväll tänkte jag att vi ska titta på mina minnen. För det behöver jag lite hjälp. Glenn, har du lust att komma upp och hjälpa mig? Absolut. En varm applåd, Glenn Hysén! Tjena Glenn! Hallå, hallå! Trevligt! Du, innan vi börjar, ja. Handen på hjärtat. Ja. Vi har inte gjort upp något skumt, du och jag. Jag har inte sagt vad du ska säga, ingenting sånt. Nej, inte vad jag kan komma ihåg. Nej, vad bra. Nej. Och faktum är att du har ingen aning om vad vi ska göra heller. Inte en susning. Toppen! Varsågod, sitt. Bra början. Ja, det tycker jag också. Bra. Sätt dig bekvämt. Fötterna stadigt i backen och händerna i knät. Känns det bra? Ja, jättebra. Håll fram höger arm. Ge den till mig, så där. Titta med ögonen. Slappna av. Där, ja, så att du får kroppens hela vikt i armen. Toppen. Så kan du blunda. Slappna av lite mer. 3, 2, 1. Sov. Jag kommer vara tyst en stund nu. Du kan prata precis som vanligt, men du behöver bara prata om du blir tilltalad. Om jag frågar dig något. Förstår du? Ja. Bra. Fortsätt att blunda. Du har sett en massa av mina minnen, eller hur? Ja. Och just nu ser du ett särskilt minne som du fokuserar på, stämmer det? Absolut. Jag vill att du förstärker det så mycket du kan. Jag vill att du ser det som en inre bild. Kan du göra det? Mm-hmm. I det här minnet är jag inomhus eller utomhus? Inomhus. Inomhus. Kan du, går du till och med säga vilket rum jag är? Ja. Ett kök. Ett kök. Jag älskar köket när jag var liten. Sockerkaka. Kan du se om jag har någon sak med mig, om jag bär på någonting? Ja. Vad då för någonting? En nalle med ett öga. En nalle med ett öga. Du kan öppna dina ögon. Säg hej till nalle. Okej, tack så mycket. Nej, du får den sen. Nu kan du blunda igen. Du Glenn, ja. Det här minnet. Är det någon särskild dag? Är det här någon speciell dag? Ja. Det är det. Vad är det för dag? Det är en födelsedag. Vems födelsedag? Din. Är det min födelsedag? Yes. Kan du, om du tittar på tårtan, kan du se hur många ljus som den tårtan har? Hur mycket jag fyller? Ja. Hur mycket då? 5. 5 år. Kan du till och med se vem vi är hos? Hos vem? Ja. Ja, någon person kanske? Jag tror att det är mormor. Hos mormor. Mormor betyder jättemycket för mig när jag var liten. Om det här är min födelsedag, då vet jag att hon ger mig en fin present. Kan du säga något om det paketet? Om man kan säga någonting om det? Ja, inte mer än att det är grönt. Det... Grönt. Du kan öppna ögonen. Grönt som det här ungefär. Mycket möjligt. Varsågod. Tack så mycket. Handen på hjärtat. Jag vill att du svarar uppriktigt nu. Va? Vet du vad som ligger i det där paketet? Det gör du inte, eller hur? Nej, jag har inte en susning. Nej, vad bra. Du kan öppna det. Så tar jag locket. Ser du vad det där är? Det där är en speldosa. Jajamän, det där är min gamla speldosa. Ta upp den, men spela inte på den än. Den där, när jag ser den där speldosan, då hör jag den melodin direkt i huvudet. Den här betyder jättemycket för mig när jag växte upp. Det gör det faktiskt fortfarande. Jag blir trygg av att höra den. Jag tänkte försöka föra över den till dig så att du hör den i ditt huvud precis som den låter i mitt huvud. Okay. Så jag vill att du lägger speldosan i knät, tittar rakt fram, slappnar av och bara tar emot det som kommer. Om du hör någonting, minsta lilla, så vill jag att du nynnar med. Hör du någonting av det jag hör i mitt huvud så vill jag att du nynnar med. Du ska inte lyssna med öronen, du måste avskärma dig. Så sätt ordentligt fingrarna i öronen och försök att ta emot det som bara som kommer. Ska jag sjunga med? Ja. Ja, jag kan inte texten. Men du kan nynna melodin. Ja, ja, da, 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 da. Känner du igen sången? Ja, men jag har ingen aning vad den heter. Du vet, den heter Vad tar ni för valpen? Så var det, så var det. Men du känner igen den? Jajamän. Så om du spelar den här och det är samma sång, känner du igen den då? Det bör jag. Håll upp den ordentligt så får vi höra. Det är så vansinnigt löjligt. Glenn Hysén, tack för hjälpen. Tusen tack.